grymt jobbat, Emelie. Emelie och jag, vi träffades ju faktiskt redan tidigare idag då nere på torget. Du måste berätta vem det är som har skrivit den här låten. Det är Rasmus Eriksson som gick till final i Talang. Just det. Och vad heter den? Den heter It's Time For You To Go. Och det visar sig att du och Rasmus har ju träffats på ett musikkampläge tidigare. Och det kanske blir fler låtar av honom framöver, eller? Ja, det blir det. Du har något på gång? Ja. Jag tycker vi ger henne en jätteapplåd. Emelie Wåhlin heter hon. Tack så mycket. Småländska tjejen.